Det här är en lille LP-skiva och du ska nu få höra berättelsen om Nalle Puh på honungsjakt. Du kan själv följa med i din bok. När du hör det här ljudet. När du hör det ljudet då vet du att det är dags att vända blad. Då börjar vi. Som de flesta barn lekte Kristoffer Robin i fantasin med sina leksaksdjur. Hans bästa vän var teddybjörnen Nalle Puh, som för det mesta bara kallades för Puh. Nalle Puh bodde i en förtrollad skog under namnet Sanders, vilket betyder att namnet Sanders stod i guldbokstäver ovanför hans dörr. Bredvid dörren fanns en klocka som besökare skulle ringa i. Varje dag hade Puh morgongymnastik. Armar uppåt, sträck och knäna böj. I vanliga fall var Nalle Puh skafferi fullt med honung, men inte idag. Idag fanns det inte en enda burk, bara ett bi. Nalle Puh följde efter biet till en stor ek mitt inne i skogen. Det var ett typiskt honungsträd så Nalle Puh klättrade upp. Plötsligt hände det. Brak! Grenen som Nalle Puh stod på gick av och han föll nästan 3 meter till grenen nedanför. Nalle Puh gick till Kristoffer Robin som just höll på att sätta på Ios svans som vanligt. Puh hade en lysande idé. Han skulle flyga upp till binas hus med en ballong. Nalle Puh bad Kristoffer Robin att gå med honom till en lerpöl. Puh rullade sig i leran tills hela han var alldeles svart. Känner du igen mig nu? Frågade Puh. Vad ska du föreställa? Frågade Kristoffer. Jag är ett litet svart regnmoln, svarade Puh. Nu ska vi lura bina. Vill du nu vara vänlig och sikta in mig på bina, sa Nalle Puh. Han höll hårt i ballongsnöret och lyfte sakta rakt upp mot binas hus i honungsträdet. Kristoffer Robin väntade nedanför med ett paraply för att bina skulle tro att Nalle Puh var ett litet svart regnmoln. Bina är väldigt ogästvänliga, ropade Nalle Puh. Bidrottningen stack hål på ballongen och Nalle Puh föll ner. Som tur var fanns Kristoffer Robin där och tog emot honom. När Nalle Puh hade fått smak på honung kunde han inte glömma det. Han gick till kanin och bjöd sig själv på lunch. Kanin var artig och han frågade om Nalle Puh ville ha lite honung. Nalle Puh blev glad och han åt och han åt och han åt. Tills han till slut sa adjö och tack kanin. Sen försökte han komma ut ur kanins hus. Men eftersom han hade blivit tjockare kom han bara halvvägs ut genom kanins dörr. Kom och hjälp mig, jag sitter fast, ropade Puh. Kanin sprang efter hjälp. Ugglan kom flygande för att ge råd hur man skulle få bort honom. Gofer dök upp i jorden. Snart kom också Kristoffer Robin, kanin och Kängu och Ru springande för att hjälpa Puh. De kom alla fram till att Nalle Puh verkligen satt fast. Ugglan överblickade situationen och sa det klokt. Ni, min herre, ni sitter fast. En björn i trångmål. Orolig med andra ord. Ha, ha, ha. Nalle Puh bara suckade och fortsatte med att sitta fast. Kristoffer Robin och alla hans vänner samlades kring ingången till kanins hus. De bestämde sig för att vänta tills Nalle Puh hade blivit smalare innan de drog ut honom. Stackars Nalle Puh. Så där satt nu Puh och väntade på att bli smalare. Alla hans vänner satte sig för att vänta. Men ingen av dem satt ju fast så därför kunde de äta.
Sen kom en mat och de åt lunch i gröngräset. Alla utom Pu. Han fick ingen mat förrän han hade kommit loss. När det blev natt kom Kängu med en tjock halsduk för att inte Pu skulle frysa. Ru somnade och det gjorde Nalle Pu också medan Kängu sjöng en vaggvisa. Dag efter dag, natt efter natt gjorde hans vänner allt för att hjälpa honom. Men så, en underbar morgon kunde Nalle Pu röra sig. Kanin sköt på allt vad han kunde in i huset. Utanför drog Kristoffer Robin så mycket han orkade i Nalle Pus tassar. Kängu och Ru drog i Kristoffer. Ior drog i Kängus svans medan Gofur drog i Iors. Ugglan hoade och hejade på. Plötsligt, medan de slet och drog, lossnade Nalle Pu från dörrhålet och flög som en raket genom luften. Kristoffer Robin ramlade baklänges. Kängu föll på Ior och Ru ramlade på Ugglan. Men Pu fortsatte genom luften, rakt upp mot honungsträdet, och han stannade inte förrän han hamnade rätt i binas hus. Vi ska nog få ut dig, Nalle Pu, ropade hans vänner. Det är ingen brådska, ta det lugnt, mums, mums. Björnar älskar honungsmaken, mums, mums, sjöng den lycklige Nalle Pu. Här slutar berättelsen, men nu så ska du få höra ett par sånger ur filmen om Nalle Pu. Såja. En liten fin förklädnad, va? Och vad föreställer du? Ett litet svart regnmoln, såklart. Du är en riktig knas. Rikta in mig nu på bina, de fina. Akta dig. Håll i dig hårt. Ja. 4, 3, ja. 2, ja. 1. Jag är ett litet svart regnmoln. Jag svävar upp mot ett honungsträd. Bara ett litet svart regnmoln som bina väl lämnar i fred. Det är väl klart att ett regnmoln ej äter honung och nej. Men jag svävar omkring, runt i en ring. Vad ska det nu bli av mig? Kristoffer Robin! Jag tror bina
är lite misstänksam hos. Kanske för att du vill åt deras honung. Ja, kanske det. Man kan aldrig veta med bin. Och jag är ett litet svart regnmål. Jag har svävat upp mot ett honungsträd. Oh boy, boy. Jag tror han ramlar ner. Pass på, jag tar i Pim. Skynda på, kom nu, Bina. Yay! Kristoffer Robin! Kristoffer Robin, förstår du dig på bin?